Jag ska bli farmor. Men alltså, kan du förstå att jag ska få barnbarn? Kan du förstå att jag ska bli farmor? Farmor? Tänk dig när Oliver kommer här in på dörren och så bara... Nu kommer Oliver och lilla... Obi-Wan Kenobi eller vad han kommer heta. Han älskar Star Wars. Så bara, kom till farmor! Nej, men gud. Ja, jag blev otroligt rörd och glad när Oliver berättade att han ska bli pappa. Åh, jag är så lycklig. Tänk dig när man får se. Åh, han berättade det hemma hos Bianca och han sa innan att han ville fira sin och Biancas födelsedag på riktigt. För de fyller år på samma dag och vi firade aldrig dem ihop, utan jag firade Bianca på morgonen och sen firade vi Oliver på kvällen, men inte tillsammans. Och jag bara kände så här från början, men alltså, det är inte likt Oliver. Och varför är det så viktigt att vi ska vara där allihopa? Och det är någonting. Så jag hade det lite på känn, men jag vågade inte hoppas. Alltså min kompis Sanna, som är lika gammal som jag, hon har 6 barnbarn redan. Jag älskar ju bebisar. Älskar, älskar, älskar bebisar. Alltså jag har ju längtat så länge faktiskt efter att bli farmor eller mormor. Jag ska ta med hundarna, för att Zoe längtar jättemycket efter våra hundar. Det är ändå ett bra tecken. Då har man kommit in i familjen fint. Om man saknar de där 2 idioterna eller personerna. Man har suttit hela resan. Och bara stressade och piper när man tar på dem. Jag fattar ingenting. Ska inte hundar gilla att åka bil? Ja. Men nu ska jag hämta dem. Kul ska det. Ja, men det är så gulligt när man liksom ser Zoe med den där lilla magen och bara vet att shit. Vänta, där inne ligger ju Olivers barn och Zoes också uppenbarligen. Hon har varit med en liten del i detta, är hon. Jag är med dem för din skull. Hej! Hej! Din bästa kompis, Emma. Och där ligger Nonnas lilla barnbarn. Bakas där inne i Zoes lilla gulliga mage. Vad var det bästa, Theo? Det var jättemysigt. Åh, det är det. Men nu är jag väldigt trött. Ja, nu är det mitt i natten för er. Ja, 6 på morgonen är det trött. Ja, otrolig present, Oliver. Alltså... Tack så mycket. Jättesnabbt. Jag hoppas du har tackat jättemycket hela tiden. Vad är det? Nej, men de verkar haft det jättebra i New York. Jag tycker det är så himla fint att se Zoes och Theos relation. För den har ju verkligen blivit jättestark. Och det är superfint för att Zoe är så ny i familjen. Och nu kommer hon bli en jätteviktig del i vår familj. Mamma hälsar så gott. Åh, gullig. Vi måste ju ta middag med henne. Ja. Så är det ju. Mår du fortfarande illa eller mår du bättre? Eller liksom? Mycket bättre. Ja, skönt. Du kan äta och få behålla mat. Och... Ja. Bra. Inga problem alls. Gud, vad skönt. Ja, men jag tycker det är härligt när jag träffar Zoe och ser henne så här glad. För att jag vet att hon har haft det skittufft med graviditeten i början. Hon har mått konstant illa och inte kunnat äta någonting. Hon rasade i vikt till exempel. Och det är klart att man blir jätteorolig då. Om man då samtidigt bär på ett barn liksom. Okej, jag har så ont i ryggen. Det, av graviditeten? Ja, jag tror det är för att jag sitter så här, du vet, när man är gravid. Det är inte så jävla skönt. Nej, men det är det som är det sjuka. När man föder barn, det är det gör ondast. Man tror ju att det är liksom... Fiffigt. Ja, det är ju ryggen. Ja, tänk vad vi får gå igenom, vi tjejer. Åh, en hamburgare nu hade suttit fint. Fy fan, alltså jag kommer inte äta hamburgare. Han äter inte så mycket. Ja,
Jag har sett mycket skitmat. Jag har sett väldigt mycket pizza. Och... Vi gör ett kort stopp förbi Oliver och Zoes nya lägenhet som håller på att totalrenoveras. Om ni bara lämnar av sängen. Det står uppe i hans dörr. Och deras nya sängar har tydligen levererat. Hejdå. Och Zoe får ju inte bära tungt när hon är gravid. Tur att blivande farmor finns med. Om en står här och en puttar på den andra sidan. Nu kommer du. Du ska inte göra något, Zoe. Här. Jag känner mig inte helt. Här. Sen var bredvid. Ah. Vilka enorma emballage. Han egentligen skulle ju någon städat först. Ja. Ni får ju ta ett rum i taget liksom och städa ur. Det är inte jag som ska göra. Nej, det ska hantverkarna göra. Ja. Shit, vilket fint sovrum det blev. Det är helt sinnessjukt. Kolla vad fint. Men alltså det kommer bli så otroligt fint. En balkong, bara ha en balkong. Nej, men det kommer bli jättefint. Just nu så är det ju kaos och skitigt och det står ju saker överallt. Men man ser ju, herregud, han har ju fått ett nytt fräscht kök. Han har fått en balkong. Han har fått en tvåa istället för en etta. Men alltså, har du kommit på det här, Oliver? Har du kommit på det här? Så jävla snyggt. Men sen är det klart att det är ju litet för en familj på tre. Men herregud, en bebis behöver inte ha ett eget rum från början. Det är ju bara töntigt. Mina barn har ju legat i min säng tills de har varit 22. Ja, otroligt. Vill ni ha skjuts någonstans nu, eller? Tillbaka hem om du orkar. Ja. Nej, men sen är det så himla härligt att se Oliver så lycklig och harmonisk och glad som han är. Så här glad har inte jag sett honom på väldigt, väldigt länge. Och det är ju... Ja, men det är härligt att se honom med en flickvän och se hur stolt han är över att han ska bli pappa och hur mycket han ser fram emot det här. Du, vet du vad vi ska titta på? När Oliver berättade för oss att han skulle bli pappa så filmade Bianca det. Vi i familjen fick ju reda tidigt på att Oliver skulle bli pappa. Så det har varit en hemlighet som vi har hållit ganska länge. När vi fick reda på det, han hade planerat den här frukosten då vi sågs allihopa. Det var väldigt viktigt att vi alla var samlade och fira hans födelsedag. Men Bianca visste det här. Ja. Sen reser sig Oliver upp och så säger han, men jag har en present till er också. Och så kommer han tillbaka och delar ut varsin t-shirt. Och när vi tar upp dem så liksom börjar poletten så här långsamt trilla ner hos alla. Nej, men när han sa det så var jag så här, nej men vänta, händer det här? Åh herregud, jag ska bli farmor. Jag ser det som en kille. Alltså, det är fullständigt att jag får barn. Gulligt att han har tryckt upp tröjan. Jag är så glad att han valde och berättade för oss på det sättet. Att det fick bli liksom en liten ceremoni. Det känns som att man liksom flyger på moln hela tiden. Jag kan inte ens förstå att jag ska sitta med en liten bebis i famnen igen. Gud. Oliver ska bli pappa och jag ska bli farmor. Det är otroligt stort. Otroligt. Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.